När ni börjar era rekryteringar på Core, vad är själva kärnan i en bra och lyckad rekrytering? Jag skulle säga att kärnan är kravprofilen. Ja. Det vill säga, se till att skissa ner vilka arbetsuppgifter som ska utföras. Kika på den formella kompetensen, det vill säga vilken utbildning och tidigare erfarenhet behöver man för att klara av de här uppgifterna. Och sen de kritiska framgångsfaktorerna. Och de kritiska framgångsfaktorerna är ju något som ska vara avgörande för att man ska lyckas i den här rollen. Mm. Det är grunden i det hela. Vi tar ett snäpp längre och det är att vi tittar på egenskaper. Vad är det för individuella egenskaper kandidaten bör ha för att trivas på arbetet i den här rollen? Det tillsammans blir en kravprofil. Självklart tillsammans med befogenheter och ansvar och gränsdragningar. Men det är där. För om vi inte vet vad vi letar efter, hur 17 ska vi hitta de bästa kandidaterna? Sant. Jag vet att ni använder er av digitala hjälpmedel för att hitta rätt. Mm. Berätta hur det går till. Vi har ett samarbete tillsammans med Happy Air som är en målbaserad plattform. Vi lägger ut våra annonser som är byggda på kravprofilen. Vi har byggt in kravprofilen vid annonseringen. Och varje kandidat som söker det här arbetet matchas mot formell kompetens och utvalda egenskaper för just den kravprofilen. När de kommer in i systemet så är det helt anonymt. Alltså helt diskrimineringsfritt. Så vi väljer bara kandidater på egenskaper, formell kompetens under hela urvalsprocessen. Och det här gör, har jag förstått, att ni i slut får ut en väldigt bra mix och mångfald. Otroligt, otroligt bra. Jag skulle säga att mångfaldsarbetet, det handlar inte egentligen om rekryteringsprocessen, utan det hamnar efteråt. Det är en ledarskapsfråga. Och det vi har sett med våra erfarenheter så kommer, precis som du säger Per, så kommer mångfalden per automatik. Ja. Absolut. Om du tittar framåt, vad tror du vi är på väg mot och hur kommer det här utvecklas framöver när det gäller rekrytering? Ja, jag skulle säga, jag är helt övertygad om att vi kommer se mer av diskrimineringsfri rekrytering och sådana här typer av verktyg. För det är dit vi måste gå. För jag tror att alla människor diskriminerar mer eller mindre. Mindre, kanske jag ska säga. Man tittar, det är lätt att falla i att man kanske känner igen någon egenskap hos sig själv. Mm. Och man tycker, wow, det här är en bra person. Vi har till och med samma intresse. Det här måste vara en toppenrekrytering. Men det kan också vara diskrimineringsfrågor i form av ålder eller bakgrund eller kön och så vidare. Men jag är övertygad om att vi kommer se mer av diskrimineringsfri rekrytering. Mm. Och det kommer gynna och kommer underlätta hela mångfaldsarbetet. Mm. Absolut. Vad bra, tack Åse. Tack snälla Per.